Ja, en av Rickard Wolfs närmaste vänner i över 20 år det var artisten och låtskrivaren artisten Lisa Ekdal. De både jobbade ihop och var nära vänner. Varmt välkommen hit, Lisa. Och tack. tack för att du orkar komma hit idag och, och minnas ja. vännen Rickard Wolff. Ja. Hur har tankarna gått efter beskedet? igår? För mig är det som att det är fortfarande så overkligt att, att han är borta. Och På ett sätt kommer han ju alltid vara här, men inte på det sätt som han har varit. Nej. Min vän, Han har varit min vän på så många olika plan och på så många olika sätt för att han var en oerhört komplex person och ändå så sammansatt och integrerad. En väldigt spännande människa. Mm. Jag vet att ni var ett, ett gäng av mm. hans närmaste vänner som träffades igår och, och, och pratade om Indes, och grät förmodligen. Säkert ja, också. Ja. Ja, igår grät jag hela dagen. Mm. Hela dagen. Men hur, hur träffades ni? En gång i tiden. Då. Jag, jag träffade Rickard för 23 år sedan och Då var det så att eh, han skulle göra sitt första album, och han... Eh, eh, vi skrev Pojken på månen tillsammans. Mm. Och, eh, och sen dess har det bara fortsatt. Det, det var som starten för en, för en vänskap som har innehållit så mycket, men bland annat det här... Samarbetet, men, mm. men så mycket mer, så mycket annat också. Vi träffades på gatan, bara. Ja, sådär. Vi träffades ja. på gatan, det gjorde vi, och då sa hej, jag har skrivit en låt till dig. <laughs> och eh, han brukade berätta det här, han det mycket bättre än jag. <laughs> Att jag kom fram till honom, och han är så lång och ja. är så liten, så jag fick titta upp och ropa upp. Ja. Jag har skrivit en låt till dig. Och då var det, ja, det var pojken på månen. Mm. Um. Men det är ju. Du skrev, alltså precis, du, ska vi se, du skrev musiken och Richard skrev texten. Va? Ja, ja, så var det. Ja. Det så sitter en det. pojke på månen, han mm. sjunger stilla sin sång Älska, älska för kärlek, älska en endast gång Han mm. ja, det det är, fint. Det är Johannes, kärlekspojken, verkligen. Mm. verkligen. Vi måste ta och titta på, på ett klipp när han var med nyhetsmorgonen eh, Nyhetsmorgon eh, och när han framför en sång som ni, eh, ni har sjungit tillsammans. Okej, okay, ja, Inuti dig skymmer solen Inuti dig faller regn Inuti dig blommar sommaren för evigt, inuti dig Den här låten som nu så har Lisa Ekdahl skrivit. Var det så här du tänkte dig musiken? ändå? För Man kan ju ha en bild. när man skriver texten. Ähm, inte alls. <laughs> Nej, jag, eller, alltså jag skickade ett utkast till Lisa. Det här var en av de sista vi skrev tillsammans för den här skivan. Och, eh, Lisa ringde mig efter en dag och sa ja du har lite idéer. här, Kan jag göra så att jag dublerar en rad här? kan jag liksom sätta in Eller har du en rad till jag kan få? här. Mm. Och jag skrev det till och skickade tillbaka den igen. Mm. Det var verkligen ett sånt här samarbetsprojekt. Mm. Det blev en överraskning för dig. Ja. En väldigt positiv överraskning. Mm. Mm. Fint att höra honom mm. prata om det. Ja. Mm. Men jag känner ju med Rickard, Ibland är det som folk tycker att jag ser ut som en liten fe och så där. men jag känner att Rickard har alltid varit min goda fe i mm. tillvaron. Han talar väl om mig. Överallt han går så sprider han guldstoff. Allting blir lite bättre när Rickard är med. Mm. Så att jag, känner, jag har alltid känt som att han har varit min goda fe i landet Sverige. Mm. Mm. Men har han, precis, han har tagit dig och andra i försvar. Och liksom, oh, ja, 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 ja alltid. Ja. Men hur var han själv då? När, när, när det var, för att han gav sig in i samhällsdebatten mm. och han blev en, mm. en av frontfigurerna för HBTQ-rörelsen. Han tyckte säkert också att tillvaron kunde vara ganska jobbig ibland också, antar jag. Ja, men Rickard var så mycket. Men det han var bland annat mm. var ju Sveriges första öppet homosexuella skådespelare. Mm. I evighet var det bara han i princip. Och det var så självklart för honom. Och det jag känner med Rickard är att för honom fanns det inga alternativ. Utan han, han klev alltid på. Han var en otroligt modig människa. Och han skulle aldrig drömma om att fega ur, någonsin var det än gällde. Känner jag. Utan han var så stark i, i sitt rättspatos i sin känsla för, för vad, som, vad som är värdigt och vad som är rätt. En sån, Ja, men en sån eh, människovän, verkligen. Han mm. trodde så starkt på alla människors lika värde. Och han var så eh, otroligt osnobbig. också. Han var ju själv inbjuden i finrummet på så många olika sätt. med ja, men Kanske Dramaten eller mm. men han, han älskade att vara folklig, Han älskade att vara i alla människors hjärtan och var en av de osnobbigaste människor jag någonsin träffat. Mm. Så en riktig inspiration. Ja, fint att höra. Ja. Men eh, jag tänkte också på Alltså det är inte alla som kan röra sig så tjåsfritt liksom, mellan olika saker ja. som artist. Mm. Här har vi hört honom sjunga, han har tolkat Edith Piaf mm. på, och bland annat och mycket ja. annat framför era kompositioner. Och sen så gå in och göra skådespelarroller eller stå på en teaterscen. Mm. Att, att kunna klara och ta alla de här, det är inte helt lätt. Nej jag håller med. Antar jag. Och ibland fick han skit för det också, mm. att för du vet när han rörde sig mellan de här genrerna. Men det han gjorde var att han bara framhärdade och fortsatte. Efter ett tag Så vänjer sig alla att, att följa med. Så där, han var alltid väldigt stark i vad han ville göra och lyckades genomföra så många saker som han brann för. Och en sak som jag känner med Rickard som var så speciell, det var att, att... kanske Vissa människor kan leva ut på en scen, och sen är de helt annorlunda i, i vardagen men han, hela hans liv var som hans konst. Att Han var lite som i Oscar Wilde-anda, som att hans liv var konst. Mm. Att Det gick inte att dricka en kopp kaffe med Rickard med utan att bara, man kände sig helt insvept i Rickard Wolffs värld. Och där känner jag också att han är en sån enorm inspiration för mig. För att Vi som och vi som skriver saker, vi vill ju skapa en värld för människor att vara i. Och han gjorde det konstant, inte bara kanske med ett album eller med en pjäs eller med någonting han skrev, utan han var så hela tiden. hela tiden, Konstant, konstant skapade han ett, en värld och ett utrymme att vara i. Så jag kände som igår då, när vi var några som träffades och jag liksom gjorde mig ordning för att gå dit, Så kände jag som att jag var på väg till Rickard. Man bara kände alla gånger man har varit på väg dit Och känt att nu är det dags att svepa sig in i Rickards värld. Mm. Och så är han inte där längre. Så det var så otroligt, sorgligt och fint att han har skapat det här så många år för så, för så många människor både genom, genom det han har gjort offentligt, men också bara i sin vardag. Mm. Han skulle ju fyllt 60. Mm. Men jag vet att ni funderar på att hålla en 60 då. Ja, men ändå? Han, alltså han planerar ju sin... Han, han brukar säga så här. Redan för flera år sen sa han så här, Snart fyller jag år. Och då, då kunde det vara på riktigt. Tre månader kvar, ja. och då blir det fest! Ja. <laughs> och då visste man ja, då blir det fest. Det blir ja. fest när man fyller år oavsett. Inte bara när man fyller 40 eller 50. eller ska fyller 60. Men den här sexårsfesten hade man ju laddat för. Att mm. då blir det fest. Mm. Så det, självklart så ska det bli fest ändå. Mm. Jag vet Mona Sahlin, som du också känner, var ju här tidigare och, och sa så här att när man kom hem till honom, mm. så kunde det, och vilket det ofta var, då, att det var mycket folk där. Det var mm. folk som hon aldrig hade träffat, mm. eller ens visste vilka de var. Ibland men så sa hon så här, okej, okay, men om, om Rickard gillar de här människorna så gör jag det också, sa hon. Och så, mm. så kände hon sig liksom trygg i det på något mm. sätt. Kan mm. du känna igen det? eller? Absolut. Jag skrev om det faktiskt också på mina sociala medier. Att Det var en av sak som han skapade, som var i dessa metoo nu när vi pratar om det. Att Jag kände att på hans fester, det kunde vara så här, hur spännande de än var, och röriga. Och man kände sig så trygg. Han skapade en, ett rum av trygghet mm. som var så unikt. att Man kände att när jag är här är jag helt trygg. Så, så Det var en, en fantastisk sak som han skapade i en så att säga, lite vimsig-rusig fest miljö festlig miljö mm. så fanns en enorm trygghet. Mm. Sen har ni ju, Förutom då att ni, ni känt varandra länge och att ni har jobbat ihop så, så delar ni en annan kärlek också, Det är ju Frankrike. Ja. Eh, och, och han har ju fått enormt mycket fin beröm för, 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 för sina Edith Piaf-tolkar. Ja. Till och med fick han ju av för detta president då. Han är riddare! Han är ja, riddar ja, ja. ja, jag så såklart där när han fick sin medalj. Och det var så festligt! Mm. Oerhört viktigt för mig personligen, det är att eftersom jag har spelat mycket i Frankrike... Och att Rickard har många gånger kommit på mina konserter. Han har kommit på Olympia i Paris, men han har också kommit att spela på gästfestivalen yes i Nice. Då har han suttit där under något olivträd och lyssnat, du vet som min egen goda fe. Du vet. Ja. Så underbart för att ofta kan det vara när du har en konsert och det är en stark upplevelse. Och så efteråt så kanske du inte har någon du känner i publiken. Och prata med. Eller och prata med. Nej. Och han varit där och, du vet, ja. och så nyanserad såklart i all feedback han ger. Och, ja. Ja, men du vet, och har sett mig så många gånger så att ja. det kan bli oerhört nyanserade samtal. Men kan du förstå, för du har ju slagit i Frankrike mm. och de har ju tagit dig till sina hjärtan. Mm. Hjärta, men mm. va, va, kan du förstå att de även gjorde det med Richard, Wolf, Ja, Oja, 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 ja. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Mm. Det kan jag verkligen. Och, ja, det kan jag verkligen. Mm. Lisa, tack snälla för att du ville och tog dig tid att hjälpa oss att lysa på Ricka ännu mer. Ja, Älskade Ricka, Jag vill att alla ska tända ett ljus för Ricka idag. Och För allt han har gjort, hur han gått i fronten för kärleken i alla dessa år. Mm. Mm. Får jag den kram? Ja, henstena. Ja. Tack snälla Tack, för att du kom snälla. hit. Tack så ja. mycket. Lisa Ekdal. Sköter om det har hon fortsatt. Ja. Okej okay, helt. Ja. Ja.